Det är vi som är flasklamporna och vi tillverkar lampor av återvunna saker. Vi kom på en idé att göra flasklamporna från vindflaskor. Den är unik för det finns ingen som gör som vi gör här. Vår företag gjorde oss att vi utvecklar mer vår svenska språk. Och man pratar mer, man har mer diskussioner och så. Man blir mer social med människor och kunder. UF-året är indelat i fyra olika delar. Inför, starta, driva och avveckla. Det första steget är inför. Där ska du komma på en idé. Nästa steg är att starta. Där ska du skriva en affärsplan och ska starta ett bankkonto. Det tredje steget är att driva. Där ska du träffa kunder och ska sälja dina produkter eller tjänster. I det sista steget så vi ska avveckla företaget. Där vi ska skriva en årsrapport och vi ska bli UF-alumn.